Hur stor är sannolikheten att en pojke är färgblind? Där alla då elever i ett samhälle har testats med avseende på färgblindhet enligt den här tabellen. Då. Så då ska vi se. Då har vi då sannolikheten att vi har en pojke som är färgblind. Och då tittar vi bland alla pojkarna så det är mitt totala utfall här då. Och då har vi normal syn och färgblind och totalt som testades det är ju summan av de som hade normal färgsynhet och de som är färgblinda. Så det blir 9800 här adderat med 720. Och gynnsamma utfall det är ju de som är färgblinda här. Det är ju då 720 Lika med Och så tar vi då det här 720 Dividerat med summan av det där då 9800 Adderat med 720 Och då är det 6,84% Så vi skriver först här då 0,06844 Ungefär lika med 6,8% Och så ska vi kanske ändra också den här likheten till ungefär lika med För att visa att vi har avrundat lite grann. Så svar Sannolikheten För Att En pojke I samhället är färgblind är 6,8 procent.